Hej och välkommen till den andra delen av multiplikation av polynom. I den här delen så ska vi multiplicera monom med polynom. I mina exempel här nu så har jag polynom av bara två stycken termer, men samma gör det oberoende hur många termer du har innanför parentesen. Här har jag satt ut det här gångertecknet för att du skulle se att det är egentligen en fråga med multiplikation. Men man behöver inte skriva ut ett gångertecken mellan en parentes och en siffra eller variabel. Det vill säga det är ett osynligt gånger däremellan. Men här har jag satt ut 2 gånger 3x minus 1. Kommer du ihåg tomtelusregeln? Det som står framför parentesen ska multipliceras med alla termer i parentesen. Alltså 2 gånger 3x och 2 gånger minus 1. Och då blir det en liten tomteluva där uppe. 2 gånger 3x. 2 gånger 3 är 6. Det vill säga 6x. 2 gånger minus 1 är minus 2. Längre än sådär, du behöver inte ha mellansteg. Du får om du vill skriva ut det som jag just sa högt. Det vill säga 2 gånger 3x kan du skriva ut där. Och 2 gånger minus 1. Men du får också direkt räkna ut vad det blir. Här är nu då lämna bort ett gångertecken emellan. Men finns det ingenting där så är det underförstått att det är ett gånger däremellan. Alltså minus 3x ska multipliceras med 4x uppåt med 3. Tänk först, minus 3 gånger 4, alltså koefficienterna med varandra, minus 12. Och sen har x gånger x uppåt med 3, samma bas, addera exponenterna, x uppåt med 4. Det har gjort första multiplikationen. Sen ska det också multipliceras med det andra som finns i parentesen. Minus 3x gånger minus 6x. Kom ihåg att tecknet hör ihop med det som kommer efter. Minus 3 gånger minus 6 plus 18. Och x gånger x är x upphöjt med 2. Olikformiga termer. En har x upphöjt med 4, andra x upphöjt med 2. Kan inte utföra någon addition. Den sista. Här finns en subtraktion och en multiplikation. Kom ihåg att man måste göra multiplikationen före man gör den här subtraktionen. Alltså, jag måste först multiplicera minus x med båda termerna i parentesen. Så 5x gör jag ingenting åt i det här skedet. Jag skriver bara av. Minus x gånger x minus x i kvadrat. X gånger x, x i kvadrat. Och så minus står där framför. Och så är minus x gånger 1 är minus x. Nu kan jag utföra mina subtraktioner. Titta, har jag likformiga termer. Börja med den term som har högsta exponenten. X upphöjt med 2. Finns inga andra sådana. Alltså det är bara att skriva den först. Kom ihåg att tecknet hör ihop med det som kommer efter. Sen har jag 5x och minus x. De är likformiga, de kan jag räkna. Det blir då 4x. Och där är svaret. I sin hosa utan ta det lugnt när det gäller de här multiplikationerna. Och kom ihåg räknesättens ordningsföljd. Lycka till!